Ja, på Guldbaggegalan så fanns det en person som blev så där alldeles extra glad. Och det var när priset för bästa kvinnliga huvudroll skulle delas ut. Den här kvällen kanske för många handlar om film, sa hon. Men för mig personligen och för många andra handlar det om något som är så jävla mycket större. Och det är alltså Saga Becker som sitter här nu, som stod där på scenen och var så otroligt glad. Mm. Ja. Och du sa det här som filmen har varit, det och hur vi har förändrat människor. Det toppar allt och det toppar även det här priset. Filmen har en väldigt vacker titel. Den heter Någonting måste gå sönder. Det handlar mycket om det som är ditt liv. Ja, jag kan dra väldigt mycket paralleller till mitt eget liv. Mm. Egentligen var det en bok som du läste och kände igen dig. Ja, precis. Ja, en roman. Ja. Om man skulle säga för de som inte har sett filmen ännu, det tycker jag många ska göra, så är det en resa som du gör verkligen. Mm. Men den handlar ju väldigt mycket om att söka sig själv och att finna sig själv. Mm. Och hela den resan på vägen dit tills man känner sig hel på något sätt. Och för du växte upp i ett samhälle och en miljö där du alltid kände dig utanför. Mm. Och klädde dig annorlunda och var annorlunda och mycket mer som en tjej än som en kille, kan man säga. Mm. Du var en kille. Och det här väckte ont blod hos många. Ja, jag tror att det... Men det beror också nog på... Jag är från en liten småstad också. Ja. Så minsta lilla grej som sticker ut blir 10 gånger värre än vad det är. Men ändå så var det här så viktigt, det här uttrycket för dig. Så det gick liksom inte att stoppa, låter det som. Det var du. Ja, jag har väl alltid försökt. Så har du alltid gjort det. För det krävs ju mod, tänker jag, att göra det som du gjorde. Mm. Var fick du det ifrån? Jag har ställt mig den frågan jättemånga gånger. Varifrån jag har fått kraften och orken att fortsätta hela tiden. För man kan ju så många gömma en sån här identitet väldigt, väldigt länge. Kanske ett helt liv vissa människor som gör. Nej, men jag tror att det var någonting hos mig som... jag var bara tvungen att göra det på något sätt. Mm. Det fanns ingen val, låter det så nästan. Nej, det var bara att köra på, tänker jag. Hur klädde du dig när du gick till skolan till exempel? Alltså när jag var yngre, då var det väl väldigt androgynt. Väldigt så här unisex. Som ju kläder. Funkade lite grann på den tiden kanske. Ja, det var det väl. Men du fick behov mer och mer att uttrycka dig ännu mer. Ja, men det känns som att jag håller tillbaka vem jag var hela tiden. Mm. Att det fanns gränser och att personer höll mig tillbaka från hur jag ville representera mig själv och hur så som jag ville vara. Vem är du idag då? Vad skulle du säga att, vad är du för typ av person idag? Jag försöker bara vara mig själv. Ja, nej, men säga vad jag tycker och bara vara fullt ut. För om man tänker i skolan så var det ju så att det fanns också en förvirring kring vem du var och vad var du för någonting som antagligen gjorde att du provocerade många. Att man inte fick in dig i något fack. Mm. Men det här gjorde att du blev också utsatt för mycket. Vad var du med om själv? Det var ju allt från att folk pratade skit bakom ens rygg. Folk skrek grejer. Folk klottrade grejer. Hot via sms. Och, vad gjorde du av allt det? Hade du någon? Jag vände väl hatet mot mig själv. Hör man tillräckligt många gånger att man är fel så tror man det till slut själv. Mm. Vad gjorde du mot dig själv? Jag började väl få ätstörningar när jag var 13. Jag svälte mig själv. Skar mig när jag var 14-15. Det fortsatte väl upp till. Jag var i 20-årsåldern. Som ofta beror på stark ångest. Ja, ångest och depressioner och... Men du, för att det är lite det man måste ha som bakgrund när du står där på scenen och säger att det är ingen, kanske inte så många som fattar hur stort det här är. Mm. Kanske framförallt filmen, men naturligtvis också bekräftelsen som priset var. Ja. För filmen har berört många som har känt sig som du, kanske inte vågat komma ut på det där sätt som du har gjort. Mm.
Nej, men det ligger så mycket bakom hela priset. Och det här handlar om liv och död för väldigt många människor. Ja. Och man ska inte ta bort den kraften som det faktiskt betyder. Mm. Att få det här erkännandet och få den här platsen. Inför alla och inför det offentliga som du blir. Precis. Mm. Ett symbolvärde som kanske är mycket större än den där grejen du stod och höll. Ja, men absolut. Men du, det har ju du också uttryckt, att ibland var det så tufft så att du inte visste om du orkade fortsätta. Nej, det gick väldigt många gånger att jag var nära på att ta mitt liv. Mm. Att det hade gått så pass långt att jag kände att det spelar ingen roll om jag lever eller om jag dör. Och det var det här hur du vände det till att det var dig det var fel på, eller? Ja, men den här likgiltigheten till att leva eller inte leva. Mm. Hade du någon som du kunde gå hem till? Jag tänker på, du har ibland pratat om din mamma. Mm. Att det fanns i alla fall en person som du kunde prata med. Jag hade ju mycket vänner också på den tiden. Mm. Men sen var jag väldigt... Det ligger något skamfyllt i att må dåligt på något sätt. Och att man får inte prata om att man mår dåligt. Så jag var nog ganska bra på att dölja att jag mådde så pass dåligt som jag gjorde. Mm. Men när du skar dig och så vidare, var det ingen som kunde fånga upp dig någonstans i skolan? Jag tänker skolsköterska eller lärare? Eller? Nej. Jag tänker på det nu i efterhand, att det är ganska oroväckande. För jag kunde gå med öppna sår på armarna. Men jag blev aldrig inkallad till ett enda möte hos skolsystern. Mm. Otroligt märkligt. Mm. När vände det? Den stora vändningen kom väl när jag var i 19-20-årsåldern. När jag började inse vem jag var. Mm. Eller vem jag ville vara. Mm. Hur gammal är du då? 19-20, där omkring. Men hur gammal är du då? Idag är jag 26. Mm. Det är inte så länge sedan. Nej, det är inte jättelänge sedan. Var det någonting som hände eller var det att du slutade skolan, att du liksom kom ur den där miljön? Det gick nog till en gräns där jag kände att nu gör jag det här eller så dör jag. Att det gick verkligen till den botten. Ja, till den botten. Att jag kände att nu gör jag det här och börjar leva eller så spelar det inte någon roll. Mm. Så jag tog det beslutet. Jag tar mitt liv, är det egentligen det du säger? Eller jag börjar leva? Ja. Mm. För det var väl det, mitt liv och död, det var verkligen mellan liv och död. Mm. Och jag kände väl att jag älskar livet för mycket för att vilja ge upp det. Så den kraften var det väl som fick mig att fortsätta. Sen så fick du höra talas om den här filmen som skulle göras. Mm. Någonting måste gå sönder. Och den bygger ju på en roman. Mm. Och den läste du. Ja. Vad kände du? Den har den där titeln. Du kanske är bättre på att komma ihåg den. En underbar titel. Du är rötterna som sover vid mina fötter och håller jorden på plats. Ja. Av Eli Levén. Mm. Du kände igen dig i den där romanen? Det var någonting som hände med mig när jag läste Elis ord. Det var liksom som att orden öppnade upp alla mina sår och gick in och blev en del av mig. Gick in under huden och jag kände att jag började läka på något sätt. Att jag är tvungen att göra upp med mig själv. Mm. Därför måste jag göra det här. Hur såg den där uppgörelsen ut? Var det att du inte längre kunde anklaga dig själv eller vända dig mot dig själv? Ja, men jag kände så att jag vill ge tillbaks. Mm. Men också att vara ärlig mot mig själv. Mm. Och sluta gömma mig och bli en ärligare människa mot mig själv. Du var här för ett år sedan och då var det inför premiären. Mm. Och jag vet inte, du är en helt annan person tycker jag idag än den person jag såg. Ja. Men du får se vad du själv tycker. Mm. Vi har faktiskt ett litet klipp därifrån. Där du sitter också med regissören, är det va? Mm. Ska du berätta vem det är som är... Ester Martin Bergsmark. Ja. Ska titta hur det var när du kom hit. Det får ta lite tid och det får växa fram. Och... Jag tror inte... Mina föräldrar har väl inte dragit ur mig, utan de har låtit mig få växa fram steg för steg och själv komma fram. Och komma för när man lyssnar på dig och ser så verkar det så enkelt, men det kanske inte har varit den här vägen att komma dit du är idag. Nej, det har varit jättetufft. Vad har varit tuffast? Det
Det är väl hela processen, tror jag. Omgivningen, hur man blir sedd. Mm. Och rädslan också för att vara ensam, kanske. Mm. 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 Det är ett år sedan. Ja. Och du sa nu när du satte dig innan vi började att jag aldrig mått så bra som jag gör idag. Ja. För det låter som den här processen sen under det här året har bara fortsatt. Ja, nej, men jag känner mig efter hela projektet och efter hela det här året. Efter att vi har haft premiär. Det har varit ett sånt stort erkännande. Mm. Och jag känner att jag har utvecklats så himla mycket som person. Och att jag har blivit så mycket starkare och ärligare i mig själv. Mm. Och jag vågar ta plats. Mm. Det gjorde du verkligen på scenen. Ja. Och det fanns ju de som satt i publiken där som var dina vänner som också blev så otroligt glada. Men vi har ett klipp ur den här viktiga filmen, tycker jag. Någonting måste gå sönder. Och det handlar alltså om Sebastian, för så heter din rollkaraktär, som är som du och som blir förälskad. Och vi kommer framförallt så tar du eller Sebastian och bjuder hem en kille. Mm. Och så här ser det ut i filmen. Någonting måste gå sönder. Hej, det är Sebastian. Jag tror inte att jag kan jobba idag. Nej, alltså jag har legat och spytt hela morgonen typ. Ja, alltså jag vet inte. Jag har väl ätit något dåligt, tror jag. Men det ska jag göra. Okej. Hej. Alltså kolla in här. Det här är värsta sjukt. Det är liksom croissants fast på burk som man kavlar ut. Vi kanske kan hänga en annan dag istället. Vill ni inte röra frukost? Alltså jag är inte bög. Jag är inte heller bög. Precis. De är... Och det här är då, innan det här så är det så att Andrea som han heter har räddat Sebastian som blev misshandlad. Va? Så de liksom möts. Det är första man. Men det här är en sån sorglig också scen, tycker jag. Ja. För egentligen så blir det här som Sebastian har drömt om. Nej, men jag tror att Sebastian har väl en dröm om den här perfekta, romantiska verkligheten och relationen. Sen vägen dit är väl kanske inte... Nej, den är svår. Ja, den är svår. Ja. För alla, tror jag. Du är, och så, du är en hon och du är Saga idag. Men du är en transperson. Ja. För de som inte vet vad det är, hur skulle du själv beskriva det? Transperson är väl ett paraplybegrepp för transidentifierade personer av olika slag. Sen är allting individuellt, hur ens egen individ och ens egen identitet ser ut. För det kan se ut på så himla många olika för sätt. I den här scenen så säger ju Andreas, jag är inte bög. Nej, det är inte jag heller, säger Sebastian. Det är på något sätt att i den här scenen så förstår Sebastian själv det på någon för första gången. Och försöker sätta ord på det. Och på en liten ort så måste det här vara svårt, för där finns det inte så många man kan identifiera sig med heller. Nej, men det gällde väl rent överlag när jag var ung. Det fanns inte så många transidentifierade öppna personer i media. Det var ingenting som diskuterades. Och det är det man har behov av. Det är väl det du står och säger på scenen, att den här filmen har betytt så mycket för dem som inte har vågat komma ut som du gjorde och kommit så långt som du har gjort. Men jag tror att representation är viktigt. Och jag efterlyser ju fler än mig själv. För det jag säger är ju inte så representativt för vad alla transidentifierade personer tycker. Det är ju bara min åsikt. Jag är bara människa på något sätt. Så att jag efterlyser ju fler historier och fler personer. Kanske du är på gång att göra någon egen historia också, men du är lite hemlig med vad du håller på med. Så vi håller ögonen på dig. Mm. Ja, det var väldigt härligt att se dig på scenen. Och ännu en gång grattis. Tack.